Min far är 82 år gammal och på väg. Det är folk överallt när han korsar parken med riktning norrut. Det är höst och ett lätt duggregn strilar över Solna. Min far kommer runt hörnet från Råsundavägen och ser nationalarenans imponerande betongbjälkar torna upp sig. Från olika håll myllrar människor i alla åldrar iförda sina finaste söndagskläder med samma mål i sikte. Vändkorset. Det här är historien om min far, Isidor. En historia om hur han tillsammans med några idrottsintresserade kompisar skapade det vi idag kallar Allmänna idrottsklubben. AIK. Mig.